Jag har hittat en stol! Jag har hittat en blå skyffel! Jag har hittat en spark! Jag har hittat 4 käppar! Jag tror jag hittat damm! Jag hittade mig själv under en matta! Jag har hittat snö! Jag har hittat en flygel! Jag har hittat snö igen! Nej, det var papper. Kan ni hitta mig? Jag har hittat en ring av eld! Eller inte. Nej, det gör jag nog. Jag har hittat ett vitrinskåp! Eller var det kanske en soffa? Vad tror du? Jag har hittat en ostkrok! Var det ljus? Jag har hittat golv! Jag har hittat majs! Nämen, Storbritannien!